Vi vill se en successiv nedläggning av Vibala skolan. Alltså, vi vill absolut inte lägga ner den på en gång, för det är inte hållbart. Det som ni gjorde när ni lade ner högstadiet var ju att ni valde att bussa ut hela högstadiet på en gång. Elever som då redan är socialiserade in i en viss typ av skolkultur, plus då den kultur som redan råder i Vivalla som område. Och det är ju en kultur som skiljer sig väldigt mycket från hur det är på andra skolor. Och det här har man ju märkt av när man har bussat ut de här eleverna. Så att det är det första, att ni gjorde den här nedläggningen med elever som är, men i tonåren, som redan är socialiserade in i en viss typ av mönster, som redan har fostrats in i det här liksom. Och det är en försvårande omständighet. Det andra är att när ni väl spred de här eleverna, om syftet då är, om vi ska använda det begreppet integration eller om man ska använda begreppet assimilation, men att om syftet är att på något sätt försvenska de här eleverna och göra så att de inte är kvar i det här utanförskapet som Vivalla är då, skapat av politiken, då blir det lite trubbigt om man sprider på 5 skolor. Det blir ju väldigt märkbar förändring då. Och det är ju vad flera personer har vittnat om, att kommer det 8 eller 10 Vivalla elever, det blir väldigt stor skillnad. Så att man gjorde det för sent och man gjorde en för dålig spridning, enligt mig. Det vi vill göra här, det är att vi vill ju sprida cirka 60-70 elever. Det som gör Vivalla speciellt är att Vivalla är så pass urspårad skola. Det spelar liksom ingen roll att Nerikes Allehanda har varit där och kört någon aktivistisk liksom artikel där de intervjuar någon barn som säger att det enda, att man är nöjd med skolan, men det enda problemet är att man inte får glass, eller vad det nu var som var Nerikes Allehandas pitch i det här och deras inlägg i det här. Så att Vivalla är liksom 14 steg värre än andra skolor. Och vi tror att det är en bra grej att successivt fasa ut de här eleverna då. De som redan går på skolan, ja, det kan låta hårt, men det blir ju en bränd generation då. Och rent praktiskt kan man göra så att man drar dit ett gäng minibussar och så skickar man ut dem i olika vädersträck och så dumpar man 1 eller 2 elever på varje skola liksom. Vi har väldigt många skolor i kommunen, det är definitivt görbart. Och syftet är ju som sagt att dels förbättra skolresultaten, förbättra arbetsvillkoren för lärarna, men framför allt så vill vi ju att de här eleverna växer upp och blir svenskar i praktiken, inte bara i passet. Och det är just det som är problemet idag, att vi har ju en situation som ni har skapat runt om i hela Sverige, där ni liksom har, man har kört vidöppna gränser, och ja, men då får man ju hantera den här situationen på ett realistiskt sätt då. Tack så mycket. Jag skulle bara vilja lägga till lite kort här. Jag tycker det är ganska dumt att föregå den forskningsrapport som är på gång fram här, som kommer i maj månad. Den kommer ju lyfta både liksom för- och nackdelar med det här beslutet som redan är taget när det gäller högstadiet. Ja, men det blir lite konstigt att referera till att man inte ska fatta den här typen av beslut innan att forskningsrapporter har blivit gjorda. Alltså, ni la ju ner ett helt högstadium innan de här forskningsrapporterna ens blev gjorda. Det blir det som blir lite knasigt. Jag hade förstått om ni inte hade gjort den här typen av åtgärder, men ni har gjort den här typen av åtgärder fast 10 gånger värre. Och ni har dessutom gjort det i en åldersgrupp som är mycket äldre, som är mycket svårare att anpassa på det sättet, som redan har vant sig in i en viss typ av mönster. Och sen det här med, ja, jag har ju fått tillräckligt med information som jag behöver för att fatta den här typen av beslut. Nu gäller det att man måste visa lite ledarskap här. Nu har vi tagit fan i båten, då får vi roa i hamn också. Nej, men återigen så här, att hur ska ni ha det? Antingen så refererar ni till en forskningsrapport som inte finns, eller så refererar ni till Nerikes Allehanda. Alltså, Nerikes Allehanda är ju kanske inte riktigt den typen av källor man ska använda om man vill föra en seriös politisk debatt om att migrationspolitiken i Sverige har spårat ur. Nerikes Allehanda är en aktivistisk publikation som aktivt driver opinionsbildning för en viss typ av politik och som håller era styrande partier här i Örebro om ryggen. De är en del av hela det här mångkulturella projektet. De har gått in med hela sin själ i att försvara den förda migrationspolitiken. De och många andra mainstreammedier, det är därför vi har den situationen i Vivalla som vi nu har. För att man in i det sista vill bromsa den här typen av diskussioner. Det är därför de går ut och gör den här typen av reportage, där de då sätter en rubriksättning att det här som de rapporterade om för 2 år sedan, att det var problem med Vivalla, att det helt plötsligt är borta för att man har frågat ett barn om, eller typ 3 stycken småbarn om så här, tycker ni om er skola? Ja, det är klart de säger att de tycker om sin skola. Vi måste ju någonstans här fatta att
Vivalla som område är ett område som vi från politiken måste hantera. Vi kan inte liksom rycka på axlarna och ha den här laissez-faire, låt gå-attityden och tro att assimileringsprocessen kommer lösa sig själv. Förutsatt att man vill ha assimilering. Förutsatt att man vill ha ett sammanhållet Sverige. Förutsatt att man tycker att det är problem med det här utanförskapet som de här barnen kastas in i. För det är ju det som är grejen. Att prata då om vårdnadshavare och deras perspektiv. Jag tror att de föräldrarna vill att deras barn ska få en bra utbildning. Att de ska ha möjlighet att bli svenskar med allt vad det innebär. De får inte de möjligheterna så länge ni är kvar vid Vivalla skolan. Det är ni som överger Vivalla eleverna. Det är ni som vänder dem ryggen. Och ni gör det. Och jag tror att ni gör det. För ni är rädda för att era medelklassväljare kommer bli upprörda om det dyker upp invandrarelever på de skolorna. Det här är, från Örebropartiets sida så är ju inte det här en fråga om att vi ska ha perfekt blandning invandrare och svenskar runt om i skolan, utan här handlar det om en skola som är så jäkla urspårad. Alltså jag har ju pratat med flera lärare om det här, och föräldrar för den delen också. Det här är inte hållbart. Det är inte heller praktiskt möjligt att lägga ner hela skolan, och det är inte vad vi föreslår heller, utan som jag återigen vill poängtera, det är en successiv nedläggning. Det går inte att lägga ner hela skolan. Folk kommer slå bakut, det kommer inte funka, och det ser vi ju effekterna. Jag behöver en jävla forskningsrapport gällande högstadiet för att veta det. Jag har väljare som jag pratar med. Jag har tentakler runt om i folket. Jag får information liksom. Jag inhämtar den typen av information. Och jag förstår att det är inte görbart att lägga ner en hel skola och sprida på jättefå skolor. Det här är hanterbart. Det här är små barn och det är få barn. Och det här att liksom hänvisa till forskning då, samtidigt som du föreslår det här. Den här andra åtgärden, när vi ska då typ bussa in elever från Adolfsberg som ska gå på Vivalla skolan. Jag förstår, va? Det blir jätteknasigt. Men samtidigt så tycker jag också det är lite så här. Miljöpartiet förespråkar vidöppna gränser. Miljöpartiet vill fortsätta med den här extrema invandringspolitiken. Men det här är ju konsekvenserna. Då får vi ju områden som Vivalla. Man kan inte ha kakan och äta den. Alltså Vad tror ni att vi kommer vara om 10-15 år? Då kanske inte den här typen av åtgärder ens är möjliga att genomföra, för då har det gått så himla långt med de här parallellsamhällena. Så att det här är liksom ingenting som, jag förstår inte vad det är att vänta på egentligen. Vi vet ju vad vi behöver veta. Tack. Ja, migrationspolitiken är ju en nationell fråga, så den behöver vi inte ta i kommunfullmäktige. Men jag tycker att det är väldigt viktigt att också tänka att barnen som bor i Vivalla, det jag sa i slutet, de förtjänar ju också en egen skola. Varför ska de behöva åka till andra skolor? De behöver ju också en skola i sitt område. Vivalla är ju väldigt tätbefolkat område. Det bor väldigt mycket människor där, så det är självklart för mig att det ska finnas en skola i ett sånt bostadsområde. Det här snacket om att det ska finnas en framtid i Vivalla, men det är precis det som är vår poäng, att det finns inte så mycket om en framtid i Vivalla. Det finns en anledning till varför flera hamnar i kriminalitet. Alltså det är ju ett kinderägg av sociala problem. Och det är ju det området vi fortsätter att ösa nyanlända människor på, som har, de får ju bara sämre och sämre förutsättningar att bli en del av Sverige då. Och att de här ungarna då ska växa upp där i den här, på den här isolerade skolan, vi fördjupar ju det här utanförskapet då. Och det blir ju ett problem i förlängningen, och det är där vi menar då att vill man verkligen ge de här barnen en framtid, då är det ju bättre att de får komma ut till en fungerande skola. För att grejen är att Vivalla skolan är inte en fungerande skola. Att chefer och sånt kan gå ut och säga det, ja, men det är klart de gör. De vill ju rädda sitt egna skinn. Och det är ju det budskapet det har varit hela tiden. Även när det var visselblåsare på den skolan som sa att det är kaos här, så sa ju cheferna, nej, vi har inga problem, allting är helt okej. Och det är ju offentlig sektor i ett nötskal. Och det är ingen som behöver övertyga mig eller någon annan i det här landet om att vi har problem med integration eller assimilering eller invandring. Det finns problem med det här och det måste vi hantera. Så att Vivalla skolan är en problemskola. Det ser inte ut som på andra skolor. Det är mycket mer våld, det är en helt annan. De här barnen växer upp långt bort från det svenska samhället. Vi skapar etniska enklaver genom att bevara Vivalla skolan. Den skolan fyller en funktion i att bevara utanförskapet snarare än att bekämpa det. Den fyller en funktion i att kasta de här barnen ut i djupare utanförskap snarare än att göra dem till svenskar. Det är inte en hållbar situation. Ni vet det här. Men ni är oroliga för att rustar vi för den här motionen, då kommer era väljare som på ena sidan vill ha vidöppna gränser men inte vill ha invandrarbarn i sina barnskolor, de kommer slå bakut.
Ni vill bevara segregationen. Ja, Vänsterpartiet yrkar bifall till att avslå den här motionen eftersom att vi varken kan ställa oss bakom förslaget eller den människosyn som den osar av. Så alltså bifall till kommunstyrelsens förslag att avslå motionen. En gång i tiden så företrädde ju Vänstern en idé om jämlikhet och att så här, vi inte kanske skulle bygga ett etnofierat klassamhälle med en etnisk underklass som är, befinner sig i ett, ja men i parallella samhällen parallellt om majoritetssamhället. Idag så kämpar Vänsterpartiet för att bevara segregationen och alla försök som görs för att lösa de här problemen då insinuerar man att det är rasism. Alltså det är inte bara när Örebropartiet punkterar att vänsterpartistiska förtroendevalda tar fram policydokument som saknar funktion och som betalas med skattepengar. Det är inte bara då som Vänsterpartiet beskyller Örebropartiet för att vara nazister, utan definitivt på de här områdena så gör ni det. När det gäller liksom att ni menar att det är en dålig människosyn att säga att den här skolan håller inte, vi behöver hjälpa de här ungarna in i samhället. Alltså hur är det möjligt att företräda en sån linje? Varför vill du offra de här ungarna? Det är precis det här det handlar om. Du och alla andra politiker säger nej, det finns inga problem på Vivalla. Eller så finns det problem, men det är hanterligt i den här skolan. Lärarna skriker ju om att det är problem. Det här förslaget om att lägga ner skolan har ju fått från lärare. Det är ju samråd med lärare som vi har tagit fram det här, för de säger att det här är inte hållbart. Då måste vi politiker kunna hörsamma det här och visa ledarskap. Det du är orolig för, alltså jag tror att det här scenariot, jag tror att vi kommer få ett mycket mer otäckt scenario med regelrätta etniska konflikter i Sverige om 10-15 år om inte vi redan nu börjar skriva till verket och göra åtgärder. Tack för det. Ordningsfråga begärd av Cecilia Lund-Ellstrand, Vänsterpartiet. Varsågod Cecilia. Ja, nej, men jag är inne på lite samma sak som Katarina Folkesson tidigare. Vad är det som krävs för att få ett genmäle egentligen? Tidigare möten har vi ju varit väldigt noga med att man kanske har begränsat antal genmälen eller att man ska vara fokuserad. Ja, nej, men alltså, om du tycker det är jobbigt att jag får svara och försvara motionen när du kommer in och insinuerar att vi har en hemsk människosyn. Alltså, det är också ganska symptomatiskt. Det här är inte någon ny ordning som vi har här, utan om du inte klarar av att ta en debatt och du tycker det är obehagligt att du får svar på tal, men begär inte ordet då. Så då ska man lyssna på någon så här dansk sociolog som ska berätta att man ska blåsa barnet i ögat typ. Och det blir lite av en kulturkrock. Istället för att gå runt med slöja när de kommer upp i tonåren så kanske de står och headbangar i någon replokal och spelar en cover på Amon Amarth. Alltså det är ju det som är min hemska människosyn. Att jag vill att de här barnen ska ju bli svenskar. Det står Sverige i passet, men de är ju inte svenskar i praktiken. Så säger du samtidigt också att man ska bli svensk. Varför då? Jag vill hålla ihop Sverige. Du säger att nej, man ska bo i Sverige även om man inte vill vara svensk. Du kämpar för att de här barnen inte ska bli svenska. Du vill ha segregation. Det här är riktigt, riktigt allvarligt. Du fattar inte vad du leker med. Alltså, du förstår inte vad du leker med, Fison. Det är inte representerat i kommunfullmäktige, men det finns ju en linje som bara säger kort och tvärt nej ut. Det kokar runt om i det här landet. För att ni har fört en migrationspolitik emot folkviljan. Även svenskar kommer ju känna sig trampade på. Och när de märker att politiken inte lyssnar på dem så kommer de ju bli våldsamma. Antingen har vi en kontrollerad detonation. Antingen försöker vi göra det här ordentligt och bra nu utifrån de förutsättningar som finns. Eller så kommer vi få en okontrollerad detonation. Svenskar är inte unika på det sättet. Vi är precis som Hutu eller Serber eller vilken majoritetsbefolkning som helst som kommer känna att man blir trampade på i ett visst läge.